Hej och hjärtligt välkommen till En plats under solen. Jag heter Tatiana Henriksson och idag ska jag spela in del nummer 2 om vitlöken. Vitlöken som ska ner i jorden nu på hösten. Idag är det 22 oktober. Det är ganska kyligt ute, bara 5 grader. Så jag har ganska rejält med kläderna på mig. Känns som att man är som en vitkål. Men de ska ner. Om vi säger så, det är första gången jag tror jag sätter vitlöken så tidigt. I vanliga fall jag brukar sätta i den i november, men jag ska inte vänta. Till och med den där elefantvitlök som jag köpte på Klostra, som har kommit faktiskt från Vilnius, alltså från Litauen. Ganska roligt. Men så står det optimala temperaturen för att de ska rota sig är 3-5 grader. Och det är perfekt just nu. Det är inte mer än 10 grader här på dagtid nu. Här i Skellefteå, zon 5. Och på nätterna kan ju komma minusgrader lite då och då. Så vitlök, elefantvitlök. Jag kommer att sätta in 2 sorter till. Men först och främst ska elefanten ner. Jag har förberett jord. Jag har satt bokashi för några dagar sedan, rörde om. Och en del säger att man ska inte röra eller sätta någonting i jorden på 2 veckor och låta ligga den där bokashi-grejen i 2 veckor. Men min erfarenhet, och jag hade sett andra odlare, bryr sig inte om den här lagen eller väntetid, så de sätter in mycket tidigare eller sätter plantorna. Det här är elefantvitlök. Tänkte bara införa klyftor som jag hade fått. De var jättedyra, 250 kronor för en påse. Jag köpte 2 och det blev ju, jag tror var det 14, nej, ljuger. Ungefär 20 stycken klyftor hade jag fått. Så första året med elefantvitlök, jag fick köa ganska länge, men jag fick dem till slut. Vad brukar jag göra? Jag tog en sån där verktyg, trädgårdsverktyg så att säga, eller något annat runt stav som är kanske rätt i diameter. Trycker ner i jorden och gör ett hål. Ungefär 10 cm ifrån varann. Sen tar jag de där klyftorna. Oj, då ska vi se. Jag trycker ner dem. De är ganska stora så de ska långt in. Man ser det är 2-3 höjden ner ska de. Så, sen ska jag ha en annan sorts vitlök som heter Vigor. Jag har haft den förra året och är jättenöjd med skörd och resultat. Sen när jag täcker vitlök med jorden, alltså jag gräver upp den lite, så ska jag täcka med gammal gräsklipp som jag har kvar. Och löv. Gå och kratta lite här och där i min trädgård, och sen ska jag sätta på kompostgallret, för att förra året när jag satt den där vitlöken Vigor, då kom ju skatterna och tyvärr grävde upp några vitlökar, så jag haft en lite mindre skörd. Så där. Så hur många jag har kvar. Några till. Där ni ser den andra vitlöken är Vigor. Det är från mina egna utsäde som jag har fått i år. Det är ungefär 30 stycken till. Och som sagt, den är jättegod. Ganska så bra resistant mot lökflugor och annat. Så jag var jättenöjd. Så de kommer att växa i år också. Så
Så. Gud. Den där platsen räcker inte till alla mina vitlökar, men vi får se. Jag har en till plats som jag kan sätta. Och det blir en över. Ja, jag kanske ska ta en över. Men det vet ni vad? Vet ni vad? Jag gör så där bara. Sätter det mitt i. Det gör inget. Så. Då är jag klar med elefantvitlök. Ska sätta skylt. Här. Och här, då vet jag att mellan den, de två pinnarna ska vara elefantvitlök. Så jag ska fortsätta med att sätta in resten av vitlöken. Och sen ska jag filma när allting är klart. När jag sätter löv och gräs och kompostgallret. På återseende! Välkommen tillbaka. Nu är jag färdig med mina vitlökar, elefant och vigar. Jag satt gräsklipp och den har jag plockat under sommaren. Jag har en insamlingsgrej där borta som faktiskt var deformerad förra året av snön. Men den funkar än. Gräsklipp. Nej, jag satt ingen löv som jag såg. Jag använde bara gräsklipp för att... Jag hade ganska mycket så att det behövdes inte. Gallret som jag sa för att skydda sådden från skattarna eller andra djur som kan komma och gräva här. Som de gjorde förra året. Och gräsklipp, den, ni ser den redan börjar förmultnas. Och det är superduper gödsel. Kogödsel, bättre gånger 5 kan jag säga. Så den skyddar för vintersådden, eller klyftorna, plus att den ger näring i jorden och förbättrar jorden underifrån. Den behåller fuktighet i jorden när det regnar och när det är torra dagar. Så gräsklipp är det bästa gödsel som man kan faktiskt få gratis hemma i sin trädgård. Ja. Andra stället, just det där, det här har jag förökat. Jag hade 5 plantor av vita jordgubbar som heter White Dream, som kostar också ganska mycket. Jag tror det var 60 kronor per planta. Den hade gett ganska många revor, så jag hade förökat den. Som ni ser också, gräsklipp. Där är mina vanliga jordgubbar. Som jag hade klippt helt och hållet, men som ni ser, den växer, den fortsätter växa på hösten. Och här har jag satt flera skott av den där vita jordgubbar White Dream, som är supergoda, smakar ananas, alltså det går inte att beskriva smaken. Som de som plantorna överlever vinter, då kommer jag att sälja vidare. Och här ska jag sätta tredje sort, bara på experiment. Jag tror jag hade provat med den tidigare men inte lyckats med bra resultat. Med sidrome, här ska jag också. Här är jorden inte så där värst bra. Jag har inte hunnit sätta in bokage här, men jag kommer att sätta, efter jag hade sått lakvatten, vattna med den och också täcka med gräsklipp. Så. Med sidrone. Får se om jag lyckas med dem. Oj, den kommer ju från Frankrike. Nej. Den kommer från Frankrike men paketeras i Holland. Och så nu så kommer jag att sätta dem i Sverige. Roligt.
Ja, tack för att ni tittade på mig. Sätt gärna tummen upp om ni tyckte om video och prenumerera gärna på min kanal En plats under solen. För att där hittar ni jättemånga bra tips och tricks i mina videor som finns redan och som kommer framöver. Tack och välkommen åter!